Yes. Då sitter vi här i vecka efter en genomförd utforskarfrukost här på Idrottens hus. Och du har ju talat om, eller under rubriken Föreningen är död, lever föreningen. Vi hade ett 25-tal deltagare här i lokalen och 15-16 uppkopplingar med vår distrikt räknade ihop det. Så flera tusen personer har ju varit nära. Oj, oj. Ja. Hur gick det, tyckte du? Ja, nej, men det är alltid lite svårt att säga själv sådär, men ja, nej, men det kändes bra. Det här är ett ämne som jag brinner för jättemycket. Så ja, att, varför gör du det? Man kommer ju igång liksom. Nej, ja, men, vad är det som gör att det är så intressant det här med föreningsliv, tycker du? Det är ju för att, lite grann också för att jag har erfarenheter från organisationer som inte är så jättebra på det här. Mm. Som har väldigt, liksom, är väldigt omedvetna om sina strukturer och hur administrationen förhindrar engagemang och sådär. Mm. Då blir man lite så här, men om ni bara gjort det lite annorlunda, om ni var lite mer pragmatiska i den regeltolkning, eller om ni liksom ville, om ni verkligen ville, då skulle ni göra det så mycket lättare att vara engagerad. Mm. Så det är väl en sån, ett sånt engagemang, någon slags rättighets och liksom alla ska kunna vara med. Mm. Det är väl därifrån det kommer, tror jag. Är det, för då är vi inne på det här med, du har pratat lite grann tidigare om det här med föreningens särart i relation till andra associationsformer som det brukar kallas och sådär. Vad skulle du säga är det speciella med den ideella föreningen som ingen annan samverkansform klarar av att tillhandahålla? Alltså det är ju att det största värdet är värdet. Okay. Att det är idén som ska vara vägledande i allt man gör. Ja. Och det är ju det som skiljer en ideell förening från en ekonomisk förening eller ett aktiebolag eller sådär. Mm. Socialt entreprenörskap och allt det där i all sin ära och all sin prakt liksom. Men det är fortfarande någonting annat. Mm, det är någonting annat, okej. Okay. Mm. Här är det gemenskapen, att göra någonting för andra, att göra någonting tillsammans. Mm. Det är det som liksom, man blir starkare tillsammans. Mm. Och den ideella föreningen är liksom det absolut bästa sättet att göra det på. Mm. Ja, hur kom det sig att du själv blev engagerad en gång i tiden? Nej, men det var ju precis på samma sätt som så många andra. Jag hade ett intresse för teater från början, som blev live. Mm. Och det var när jag fick utföra den här hobbyn som jag fick vänner för livet. Mm. Och fick göra någonting där jag utvecklades personligen, men också liksom, ja. Nej, men det var väl det, att få göra någonting som man tycker om och brinner för. Det rimmar väldigt väl med, du fick en fråga här förut, vad skiljer en spelförening, en spelförening från en idrottsförening, och du ska få återkomma till det, men det du säger nu rimmar väldigt väl med en studie vi gjorde för ett par år sedan där vi undersökte den framgångsrika idrottsföreningen, vad var det som kännetecknade den? Och då kommer dels sportsresultat upp, men det kommer också upp att människor upplever glädje, gemenskap, delaktighet, och det här, ja, sociala, det är kul helt enkelt. Mm. Och där finns det inga skillnader mellan de här olika typerna av föreningar. Ja. Nej, men det är ju det som är det absolut viktigaste för människor att vilja vara medlemmar. Mm. Alltså, har man roligt, om man får vänner, om man är del i en gemenskap, då vill man stanna. Mm. Det är få som stannar för att liksom, för att administrationen måste ha någon. Mm. Det finns de som liksom trälar på i det där och tycker att liksom, ja, men jag behövs ju ändå. Mm. Det är liksom, det är ingen annan som skulle vilja göra det här. Men det blir inte särskilt lustfyllt, och det är väldigt destruktivt om man landar i den spiralen. En grej jag tänkte på, för du och ni som tittar på eftersnacket kan gå in och hämta bildspelet som Rebecca visade för att ta del av dina tips bland annat, och också titta på hela seminariet då för att lyssna på dina tips också. Mm. Men några av tipsen handlar om att vara så transparent som möjligt och att använda digitaliseringens möjligheter. På köpet då så får man bland annat möjligheten att medlemmarna engagerar sig i högre utsträckning. Man får den möjligheten. Det,
en erfarenhet jag har från idrottsrörelsen är att många är faktiskt väldigt intresserade av att engagera sig i aktiviteten idrott. Mm. Men inte lika många som behövs är intresserade av att engagera sig för att skapa förutsättningarna för att ordna bra idrott. Det vill säga, och där undrar jag om du har några erfarenheter där, att man kan transparens och digitalisering hjälpa till att också öka engagemanget för organisationen är ju inte viktigare än värdet och verksamheten i sig, men det krävs ändå att några tar på sig ett ansvar för att fixa det, så att säga. Mm. Hur ska vi få fler att vilja ta på sig det ansvaret? Nej, men hur gör man det roligare? Hur gör man det roligare, ja. Mm. Och hur gör man det enklare? Ja. Hur gör man det... alltså, att det känns mer meningsfullt. Mm. Liksom att se... jag tycker till exempel att det är väldigt spännande med alla ungdomsråd och initiativ och sånt som kommer och sådär. Mm. Där man inte får bestämma om riktiga saker. Mm. Och så. Mm. Och sådana här låtsasstrukturer eller strukturer där man känner att man går på en massa möten fast man gör ingenting som gör skillnad. Nej. Det får ju vem som helst att tappa sugen. Ja. Oavsett om det handlar om unga människor eller om det handlar om vuxna. Man vill ju göra någonting där man känner att ens tid går till någonting som är viktigt. Så det måste vara på riktigt? Det måste vara på riktigt. Och i idrottsföreningar så är det ju ofta det. Ja. Alltså antingen så... klubbar vi ett ekonomiskt resultat eller så gör vi inte det, och att inte göra det vore ju himla dåligt. Mm. Men hur kan man se till då att den processen, att man liksom från riksorganisationens håll förenklar och ser till att det inte blir onödigt krångligt och jobbigt, och hur kan man se till att det blir roligare medan man gör det? Ja. Tror jag. Jag är med dig. Glädjen av att det måste vara kul. Vi kan aldrig komma ifrån det som en viktig drivkraft. Och då är att vårt sätt att göra det på har ju varit att spelifiera. Ja, just det. Och ha föreningsutveckling som är som ett spel. Mm. Ja, det var väldigt kul. Jag hoppas att vi kan snacka lite mer om det. Ja. En sista grej för den här stunden. Du pratade om det här med ninjor som vi... Mina klassik. Ja, exakt. Och det där gick jag igång på också. Jag undrade själv vilka ninja jag personligen håller på att stänga ut sig och försöka förhindra. Men också i mitt jobb och i många andra som håller på med det här. Vilka faror och hot vi målar upp. Vad har du själv bekämpat för ninjor i ditt ordförandeskap? Alltså jättemånga. Mm. Framförallt är att lita på föreningarna. Mm. Har ju varit fullt av ninjaskog och plöja igenom innan man kommer fram till att så här, ja, men vi kanske ska lita på att de vill göra rätt. Mm. Mm. För att man vill jättegärna kontrollera och se till att allt är liksom precis på exakt det sättet som jag vill. Mm. Och då gör man det utifrån en ståndpunkt där man känner att de vill antagligen fuska, de vill antagligen inte göra rätt för sig. Och då ska vi liksom sätta dit dem. Ja. Och att ändra inställning från vår uppgift som riksförbund är att sätta dit föreningar till att vår uppgift som riksförbund är att göra det lätt att göra rätt. Mm. Det har ju varit jätteviktigt. Mm, och en stor, viktig resa. Ja, jag hör vad du säger och tänker om en förhållningssätt och vad man har för egna monster som tuggar på det. Ja. Just det, okej. Okay. Ja. Stort tack för att du har varit här en vecka, både på hela seminariet på denna stund, och vi kommer också spela in en liten podd här efteråt. Så stort tack. Mm. Tack så mycket.